hejsan, idag ska jag göra mina favoriter för februari, för det är 1 mars idag. Grattis Anna, love you, du fyller 15 idag, du är best girlfriend. Hoppas du får en skitbra födelsedag, jag kommer att prata med dig ändå. Men jag vill säga grattis till dig här också. Men i alla fall, nu ska vi inte tänka så mycket på mars, utan vi ska blicka tillbaka till februari. Och se vad jag har älskat för saker och produkter and chise around februari. Den största grejen som står ut för mig under februari månad har varit att jag har blivit riktigt obsessed med nail art. Jag har älskat att göra nail art. Så därför har jag två favoriter här. De första är mina dotting tools som jag fick i julklapp av pappa. De är från AliExpress och de är bara olika storlekar dotting tools liksom. Det är alltid jättebra när man gör nail art, för man behöver typ allt göra prickar. Och det här kan man använda med vilket nagellack som helst. Så det är super duper bra. Och den andra favoriten är från Kiss Nail Art. Och det är ett sån här nagellack med tunn borste. Ja, jag gör så här close-ups så ni kan se gärna lite mer tydligt. Men de här två produkterna har jag verkligen älskat under min nail art experience denna månaden. What? Sen så har jag en annan grej som jag fick i julklapp. Och det är det här body butters från The Body Shop. Det är, vad är det för lukt? Vad heter det? Glazed apple. Och det var ju av deras julkollektion. Och alltså, halleluja! Alltså det luktar så himla freaking gott. Och det är så återfuktande. Och jag vill typ inte använda det, för jag vill spara det. Men vill använda hur mycket. Men samtidigt så vill jag liksom använda det hur mycket som helst. Så jag bara kan lukta så här hela mitt liv. De måste ta tillbaka detta nästa jul, för att annars kommer jag typ dö. Alltså det luktar så sjukt himla gott. Och det liksom är ljusgrönt och grönt min favoritfärg, if you can't notice. Men i alla fall, jag har verkligen älskat detta body butter, mest för lukten. Men även för att The Body Shop's body butter är skitbra. Sen har jag faktiskt min enda så här, sminkprodukt för februari månad. Och det är ett foundation puder från Nuba Professional Makeup. Och det här heter Divi Nuba och det är i färgen 62. Som ni ser har jag verkligen älskat detta. Jag använder inte riktigt som ett foundation puder. Jag har det mer som liksom ett vanligt puder för att matta ner mitt ansikte. Och det som är bra med detta är att det är väldigt så här smooth. Det är väldigt mjukt. Och det blir inte kakigt på ansiktet. Även om man applicerar det med svampen så följer med. Jag föredrar faktiskt att göra det, för det är så smidigt, för den är här. Så man bara typ pressar på lite här på näsan, för det är där jag brukar olja och i pannan. Och så är man good to go hela dagen. Det håller verkligen hela dagen förutom om jag typ tränar. Men då fattar jag ju att ett puder inte håller. Då fattar jag att man liksom, oj nu blir det väldigt många fattar. Men liksom om man tränar så är det ganska självklart att man behöver liksom applicera lite mer puder. För att inte bli så himla oljig. Men jag har verkligen älskat det här pudret. Sen så har jag en grej som vi fick i glossboxen i januari. Och det är Gorilla and Friends Fruit. Det är ett läppbalsam då i Sex on the Peach. Och de här luktar jätteäckligt, de här läppbalsamet. Jag och alla mina kompisar prenumererar på glossbox. Alltså verkligen alla mina bästa kompisar. Men alltså de här luktar sjukt äckligt, men de återfuktar så sjukt sjukt bra. Mina läppar har blivit så mjuka av att jag använt detta. Men det luktar lera, vilket är väldigt stor negativitet. Men det positiva med detta märket är i alla fall att det är så här ekocertifierat. Och det är ekologiskt och att de hjälper att rädda apor för deras pengar. Mycket konstig produkt, men jag älskar detta läppar som att det är skitbra. Men som sagt, luktar fett äckligt. Sen har jag någonting som jag inte riktigt visste om det var i så här skönhetskategorin eller randomkategorin. Och denna fick jag också i glossboxen i januari. Och det är den här Yves Rocher SOS Detox 10 Days. Jag har inte druckit denna nu. Jag drack det fram till typ halva månaden. Men här är fortfarande kvar. För jag drack inte 45 ml om dagen som de sa. Jag drack typ 30 om dagen. För att jag kände att jag vill inte
tar så himla mycket. Jag märkte inte så stor skillnad på min kropp faktiskt. Även om jag prövade denna i längre än 10 dagar. 12 dagar tror jag prövade denna. Nej, mer. 15. 15 dagar tror jag körde det. Jag vet inte riktigt så länge. Men i alla fall, jag tyckte inte den hade så stor påverkan. Jag kände inte att jag mådde bättre. Men den var jättegod för de smakar iste. Och jag älskar iste. För iste är gott. Och ja. Yes. Det var lite roligt för något annat i glossyboxen. Men jag hade föredrat om jag hade fått någon sminkprodukt eller något sånt istället. Fast det här smakade gott för att jag gillar iste. Så ja, ni förstår vad jag menar. Sen så kommer vi in på random-kategorin och det är tre väldigt motsatta saker. Den här månaden, två av dem har typ ihop. Först så har jag ett choklad och det här är Marabou Japp. Jag ville smaka denna och jag tyckte den var skitgod. Oh my god. Min all time favorit Marabou säljs inte i sån här stor och det är Dig Stive. Den säljs bara i de lilla för att de typ inte är så populära antar jag. Men jag älskar Marabou Dig Stive. Men den här är nog helt ärligt min nya favorit. Alltså, fattar ni hur god den var? Jag liksom älskar den. Jag typ häller denna på en hel del, vilket förmodligen inte är bra. Men jag tränar mycket, så att det är väl okej för mig ändå. Jag älskar detta choklad. Jag kommer definitivt köpa det igen. Som ni ser, det är helt slut. Jag har bara pappret kvar. Jag sparade pappret bara för er, mina kära tittare. Och gud vad fancy jag lät där. Men i alla fall, jag har verkligen, verkligen älskat detta chokladet. Nästa grej är en grej som ni... Grej är en grej, obviously. Jag vet inte var denna videon är på väg. Nästa grej har ni kanske sett i någon av mina videos. Det är det här armbandet som jag har på mig. Det är egentligen en klocka. Det är en klocka och den visar datumet. Den visar även hur många steg man har gått under en dag. Än så länge har jag gått 5000 typ. Den visar hur långt man har gått under en dag, hur många kalorier man har bränt och ja. Och den mäter även när man sover, hur många timmar som man sover. Och man kopplar detta armarna till en app. Den appen är inte riktigt bra, den borde utvecklas. Jag funderar på att mejla skaparen av appen för att jag har lite kritik som jag hade kunnat ge dem. Men i alla fall, det jag tycker är jätteroligt med det här armbandet är att det räknar steg. Det är typ det jag använder till och klockan liksom. Jag har glömt säga vad det var förresten. Det är ett Max Pro Fitness. Märket heter Max Pro Fitness. Och det här är armbandet i modellen Boost. Jag tycker det är häftigt. Roligt. Bara att ha det på sig. Och det är bra för du vet jag vad klockan är. Så jag kommer inte få sent till massa saker. Vilket också är rätt så nice. Men så yes. Det är en... Jag har mer gillat själva armbandet än vad jag gillat appen. Och om ni undrar, jag har inte köpt ett armbandet. Min pappa fick det av sitt jobb men han ville inte ha den så då fick jag den. Well, that's life. Sista grejen för denna månaden är också träningsrelaterad. Det var lite det jag menade. Jag har liksom godis och sen hade jag träningsgrejer. Och det är dessa byxorna ifrån Nike. Eller Nike, hur man nu vill säga det. Det är rosa träningsleggings. Jag har ju ett klipp när jag har dem på mig. Det kommer sen. De här är tjocka och fett, fett bekväma. Och det är jättebra. För om ni inte vet så åker jag konståkning. Och det är ju rätt kallt i en ishall, det säger jag så självt. Men när vi tränar, man vill liksom inte ha för mycket på sig. För då känner man sig helt klumpig. Men de här är liksom varma. Men ändå lätta att åka i. Och de trillar inte ner, vilket många andra träningssites gör. För att de har en sån här bred så här kant här uppe. Så de liksom sitter fast runt magen, vilket är skit, skit bra. Och de är fett bekväma och de är rosa. Liksom, what? What? Men i alla fall, jag älskar de här träningsbyxorna. Och de är väldigt mjuka och härliga att ha på sig. Så yes. Tack så mycket för att ni kollade på denna videon. Hoppas inte jag pratar så här snabbt i hela videon. Det var kanske inte så bra. Nej, jag orkar inte filma om den. Skitsamma. Vi hörs i min nästa video, vilket kommer vara en halv video tror jag. Vi hörs då. Hejdå!